Hjärtligt välkomna hit till Svenska Teaterns spelårsöppning 2016-2017. Hey, hello, my name is Paul Garrington and I am directing the production of Skat Cameroon, where a young girl finds an old map in her home and goes on a hunt for treasure. Jag heter Ingrid Söderblom. Det är ett under! Oj, jag glömde att knäppa på on! Hej, jag heter Nina Huckinen. Jag är skådespelare och spelar nu här på Svenska Teatern i höst föreställningen Shirley Valentine. My name is Tanya Weinstein and I'm directing the Dagrinaskum performance. And this is a dirty musical, we call it. And Jimmy Turner is going to make the music and be on the stage. And the perfect actors from Swedish Theatre and ensemble Bullerbock is welcoming you to see it. Jag heter Dennis Nylund. Och jag medverkar i allt som är underbart. Jag är underbar. Jag heter Lukas Svensson. Jag är dramatiker och jag har skrivit pjäsen Tove om Tove Jansson. Hej, jag heter Vera Railio. Och jag är en musiker. Och jag är med i Ingmar Kamprad, en musikalisk möbelsaga. Välkommen till spelsäsongen 2016-17.